Hörni, varmt välkomna till det här avsnittet och tack Edvard för att vi får komma tillbaka hem till dig och ditt kök. Ja, hjärtligt välkommen igen. Det är väldigt roligt. Ja, och välkommen tillbaka till kanalen. Tack så mycket. Det är dags för det stora öltestet igen, va? Mm, det ser så ut. Ja, jag håller med. Vi ska testa 3 olika typer av öl kan vi säga. Dels ska vi testa en massa julöl här, som inte är riktigt samma som vad vi testade förra året. Nej. Utan lite nytt och så. En stor del av det vi ser här är just detta. Sen har jag också köpt in då Systembolagets dyraste öl som vi ska testa. Och Systembolagets starkaste öl. Ja. Det är lätt att man tänker att det är någon slags gimmick över det. Mm-hmm. Men tanken är att vi snarare ska prata om så här, varför man brygger en så pass stark öl. Varför den här dyra ölen nu kostar så mycket. Mm. Och sen då när det gäller julölen så vill vi hitta lite godbitar här nu inför december. Ja, vad tänker du? Vad känner du när du blickar ut här över köksön? Det ser väldigt trevligt ut tycker jag. Ja. Men det vore väl kul att börja med den där dyraste så att vi verkligen har våra smaklökar och näsor i perfekt skick liksom. Ja, verkligen. Jag håller med. Innan vi druckit den starkaste. ja, precis. Men då gör vi så här. Att vi städar undan på köksön här nu och så börjar vi alltså med Systembolagets dyraste öl. Låter det bra? Det låter mycket bra. Då kör vi på det. Så, till skillnad från sist här så har jag kylt ölen lite grann. Vad trevligt! Ja, förra året så var väl det kanske lite av en sån idé att vi skulle testa rumsvarm bärs för att på något sätt få fram så mycket smak som möjligt. Men du hade ju en annan poäng i att faktiskt kyla den. Mm. Och det var väl att den skulle vara godare att dricka. Ja, det är ju så att ju högre värme desto lättare är det ju att känna fel smaker. Ja. Men man ska ju se lite glad ut när man provar öl också. Då är det ju bra att kyla i alla fall så mycket att den smakar gott. Ja, någonstans vid 18 grader kanske. Det ska ju inte vara allt för kallt öl. Alltså man brukar ju säga källarsval. Alltså snarare ett gammalt kylskafferi eller så. Så det ska inte ner på ett kylskåpskyla. Men det ska ju inte heller ligga på rumstemperatur. Det är inte som rödvin liksom. Så vad sa du för temperatur som du föredrar där? Alltså varje öl har ju sin. Varje öltyp har ju sin. Men man kan säga att det börjar väl någonstans på 6 grader och går upp till 14. Mm. Däremellan ligger de olika öltyperna. Och lägger man sig på, man tar ut det från kylskåpet någon timme innan. Eller man har i ett sval, ett kallskafferi eller en jordkällare eller så. Så det ligger på 8-10 grader någonting. Då passar det ganska många ölsorter. Just det. Och nu ska vi ju testa en belgisk krik. Ja. Är det så det kallas? Det heter krik. Ja. Den här har ju stått framme ett litet tag nu för att vi har ju sneglat på etiketten och försökt förstå oss på den här buteljeringen som ser ut sådär någonting. Vad är det vi har i flaskan här? En krik, det är alltså, om vi börjar med att det finns en belgisk öl som heter Lambic. Och det är alltså öl som får jäsa i öppna kar och jästen kommer från luften. Det är naturlig jäst från luften, alltså spontan jäst. Mm. Sen kan man göra lite olika saker med lambicken. Man kan hålla på och lagra den och sen blanda olika sorter. Och de riktigt fina versionerna kallas gös. Och riktigt vad skillnaden mellan gös och lambic mer än att gösen är den bättre sorten. Jag håller inte koll på exakt vad som gör att det får kallas gös. Men det är egentligen samma grundöl. Och sen kan man också ta lambicken och smaksätta den. Och det vanligaste smaksättningen då traditionellt är körsbär. Så när man hör talas om körsbärsöl, det finns naturligtvis andra också. Men traditionella körsbärsöl är oftast en lambic i botten. Och de kan ju i sin tur finnas av olika kvaliteter. Men lambicker och gös då kan ju vara väldigt dyra. Nu finns det inte någon sån på Systembolaget. Men det finns ju såna här i Belgien man kan köpa eller specialimportera in. Så, som kanske kostar någon tusenlapp flaskan för att det har legat några delar. Man har droppat 10-årig och 5-årig och 20-årig och blandat ihop. Precis som man blandar whisky eller konjak när man gör dem. För det är en sorts blended. Men den här kriken tror jag är inte särskilt kunnig på den. Men jag tror att man egentligen bara tagit en ung, relativt ung lambic. Och så har man handplockat sina egna körsbär och så har man lagt ner och låtit jäsa. Om man sen dessutom tillsatt lite äldre delar, det vet jag inte riktigt. Men så är det i alla fall. Och det är ju surkörsbär det ska vara. Det ska inte bli sött. Det ska vara körsbärsmak men ändå ha. Och sen har man ju syran lambic eftersom det spontan jäser det redan från början ganska syrligt. Och sen blir det ännu lite syrligare med körsbären. Men får ändå lite sötma också av fruktsockret. Suröl har ju blivit populärt de senaste åren verkligen. Är det här att betrakta som en suröl? Det är en suröl men många krik är så pass söta av körsbären att folk som annars inte gillar suröl gärna dricker dem. Det är ju typ sådär som våra
våra mödrar gillade liksom när sån öl man kunde bjuda när kvinnor inte drack så mycket öl, kunde man bjuda på en körsbärsöl i alla fall. Men det finns de som är väldigt syrliga, men de flesta är det inte. Okej. Den här ligger på 558 spänn om jag inte missminner mig, och det är ju ganska mycket för en öl liksom. Ja, det är det ju. Det finns ju, alltså man kan säga Dreyfontainens krik, som är en sån här riktigt bra krik, den kostar väl någon hundring mindre, men de är ju ändå ett väldigt stort bryggeri som, alltså det är inte ett jätte, det är inte en industribryggeri, det är naturligtvis ett hantverk ändå, men det är ändå välkänt och de har metoder, de har säkert bra utrustning. De här är betydligt mindre och det blir dyrare att framställa om de försöker nå den kvaliteten, så är det inte konstigt om det kostar en hundring mer. Det behöver inte vara konstigt, jag menar folk köper champagne till nyårsafton ofta för 500 kronor och öl behöver inte vara billigare än vin kan jag tycka. Precis som det är lika naturligt att köpa ett vitt vin för 500 som att köpa champagne. Bara för att man har tillsatt kolsyra till det ena så är det inte, eller det låter det spontant, eller en flaskjäsa. Men ändå, det är lite så här att folk har olika prisskalor och tycker att öl ska vara så jäkla billigt jämfört med vin. Men det är klart det är mycket pengar allmänt för njutning. Ja, alltså vi kunde ju konstatera i ett av våra tidigare tester när vi hittade den godaste ölen under 12 kronor. Aha. Att det finns ju en hel del bra liksom som inte kostar speciellt mycket. Nej. Så, man skulle få 50 sådana burkar istället för den här flaskan. Och det är klart, om man inte är gjord av pengar så kanske man väljer de 50 burkarna. Men å andra sidan, folk lägger ju pengar på så otroligt tråkiga saker. De köper en Volvo, hur många burkar öl får man för det? Liksom? Det kostar väl 500 000. Det kanske är en annan hushållsburk. 50 000 burkar. Liksom. Ja, ja, eller hur många sådana här? Det blir 100 i alla fall. Eller 1000. 1000 blir det. Man får 1000 sådana här, det är ju mycket roligare. Ja, och frågan är om de ens producerar 1000 sådana här. Nej. För det här är ju småskaligt kan vi konstatera. Mm. Det verkar vara ett hyfsat nystartat bryggeri nere i Belgien där. Jag vill minnas att du har sagt att Belgien är ett av dina så här, favoritländer när det kommer till ölkultur. Ja, det är det ju. Alltså, jag är ju väldigt förtjust i trappistölen. Det finns vissa av dem, jag är väl och klosteröl av olika slag överhuvudtaget. Men även surölen. Så Belgien kanske, om man bara ska välja ett land, kanske det nästan är Belgien som är mitt favorit. Sen är det klart att jag tycker mycket om tysk öl också. Jag tycker om naturligtvis tjeckisk och brittisk. Så det finns ju en hel del att välja på, men Belgien är ju starka och lite söta öl och med mycket karamelliserade toner och sånt tycker jag är väldigt roligt. Det gör jag. Det är mycket smak helt enkelt. Ja. Jag förväntar mig mycket smak från den här buteljeringen här. Ja, det kan man nog tro. Jag tänker mig att det i alla fall smakprofilen här måste ju vara det som berättigar prislappen någonstans. För jag vill inte tro att det här är en gimmick, att nu ska vi sälja en riktigt dyr öl för att skapa cred för våra varumärken. Sånt finns ju alltid, men jag tror inte det i det här fallet heller. Det är som den här Christer P som Pang Pang gör, som är väldigt dyr, väldigt 200 spänn för en burk eller något. Men den är ju också väldigt, väldigt välgjord och väldigt dyr med ingredienser. Mm. Så det finns inte så mycket gimmicköl, medan däremot på typ champagne eller vissa viner, vissa burgonger och så här. Där finns det ju helt klart grejer där vi lägger på några tusen lappar så säljer den ännu bättre. Det är helt övertygad om. Man tar betalt för varumärket. Det finns naturligtvis jättemycket kvalitet och hantverk där också. Men där finns det ändå utrymme för att lägga mycket pengar på varumärket och ta betalt för det. Öl finns inte riktigt samma. Det blir inte riktigt samma hype. Wow, den här ölen kostar 500 kronor. Men ja, vi får se. Jag öppnar upp den här nu, jag tror tänker snart, jag, och så smakar vi på den. YouTube-kommentarerna börjar bli så här. Nu börjar Edvard se ut som, tänker han aldrig öppna den där ölen snart? Ja, alltså, precis. Jag känner själv hur energin går ner om undgifarna. Mot man vill ha någonting i munnen. Ja, man är ju sugen på att testa den man här. Man är sugen. Men jag måste ändå säga medan jag står och öppnar att jag förväntade mig nog en dyrare öl när jag gick in och sökte på att sortera efter pris då. Och det förvånar mig. Att det inte finns dem, för går man typ akkurat eller något sådär så kan man ju köpa just sådana här urgamla lambic eller gös som är riktigt dyra. Om man skulle kunna tänka sig någon galen amerikanskt mikrobryggeri som gör någon gimmicköl som också blir absurt dyr liksom. Ja, liksom blanda ut humlen med någon slags guldflan och så vidare. Vet du vad? Du får gärna hälla upp den här, för det vet jag att du har bra koll på. Märkligt nog behöver inte guldflan bli så dyr, för vi har ju gamla klassiska Danziger Goldwasser. Det är ju en likör från Königsberg, eller väl? Alltså, Kaliningrad numera, men jag vet inte om den fortfarande görs där. Jag tror det är från Königsberg i alla fall. Och den har ju guldflagor i sig faktiskt. Ja. Och det kan inte vara så dyrt, för den är inte så här svindyr. Så det måste vara otroligt små mängder det räcker och
och hej för att det ändå ska bli så här gyllene. I kontrast till de här gyllene små flingorna så har vi ju färgen på den här. Ja, mycket vacker. Ja, ser ut djupröd som ett rödvin nästan. Och där tänker jag mig att körsbärskaraktären liksom finns i den här färgen. Den heter ju Terroir Senneifallei, eller hur det uttalas på flamländska. Och det är alltså just den där lilla landsändan någonstans där i sydväst. Som de, terroir är ju alltså att det får smak av just den platsen. Så det, de vill ju betona att det är körsbären där som ger smaken till drycken. Det är det som är grejen. Men producenten då snabbt, det har vi faktiskt inte sagt. Hur uttalar du det där? Ingen aning. Hettbörenerf eller något sånt där. Hettbörenerf, tänker jag mig att vi säger. Men du, doften. Min enda flamländska kamrat kommer skratta. Mm, doften är mycket trevlig. Det är lite jordkällare, jäst och körsbär. Ja, mycket så här mörkröd, mörka bär liksom. Så. Mm. Hade man ögonbindel skulle man nog kunna tro att det var en ung Bärsolé eller något sånt där också, bara på doften. Men bäska känner man ju inte i näsan, så det är... Ja, det är mycket smak här. Det är mycket smak. Det här är ju då en av den syrligare varianten. Det här är inte ett mammaöl kan jag säga. Utan det här är en krik som har mycket mer av de här kraftiga, syrliga lambiktonerna. Känner du också att det finns en tydlig sälta här? Mm. Den kan jag fundera på vart den kommer ifrån. För det adderar verkligen en annan dimension här på ett sätt. Det gör att smaken blir liksom ännu större. Det enda öl jag vet man tillsätter salt är ju Goser, den här från, är det Leipzig eller Dresden någonstans nere i sydöstra Tyskland. Det är ju ett suröl som man traditionellt gjorde på det lokala vattnet och det läcker in salt i från berggrunden och därför saltar man det än idag. Men det här, ja, det skulle kunna vara salt tillsatt. Det vore kul om ni som tittar där har någonting att tillägga i informationen om den här ölen. För att vi kollade, jag har kollat i ett par dagar när vi kikade lite innan vi började rulla kameran. Det finns inte så jättemycket information att få. Så att det vore kul om det kunde då läggas i kommentarsfältet här under. För att det är ju en väldigt intressant smak. Det vore kul att få en större förståelse för vad som skapar den här så. Jag såg att bryggeriet vanligtvis alltså är ett blanderi. Man köper från 5 kända lambikbryggerier och så blandar man ihop sin egna blender. Men den här måste de ju ha mer eller mindre bryggt själva istället. Men den har också en helt annan etikett än de andra buteljerna som kommer från bryggeriet där. Och man kan tänka sig att ja, det är någonting som de som står ut. Det är kärn, det är bittermandel i doften också, alltså körsbärskärnor. Lite sånt som en kirschwasser eller så. Jag tycker den är riktigt god. Men den är som sagt, den är ju ganska krävande. Det är suröl på ändå relativt sur nivå. Sen finns det ju såna här små mikrobryggerier som gör bizarra saker som smakar ättika. Den är ju inte på den surnivån. Men den är syrligare än många man dricker. Jag tycker det finns en vinägerkänsla här på något sätt. Ja, absolut. Verkligen. Men du, när ska man dricka den här, tycker du? Eller så här balsamvinäger. Ja. Jag tycker den här ska man dricka till... Jag kan tänka mig att den passar väldigt bra till vissa maträtter. Men det är svårt att kombinera. Man måste nästan provsmaka. Men att möta mat, något fet mat med kraftig syra, det är ju det man alltid gör när man väljer viner. Då ska det vara väldigt syrliga viner, ofta till feta rätter. Eller också om man är väldigt bäska när det gäller öl. Men det här skulle ju funka bra säkert till en hel del maträtter. Men det vanligaste självklara annars, det är ju som alternativ till champagne. Eller aperitif, som en entrédrink. Hälla upp i, kanske snarare skulle jag servera dem i små champagneglas. Små mängder. Gå och mingla runt med lite snacks före. Som en extra liksom, originell och lyxig aperitif. Ja, smakar ju nästan som en cocktail på ett sätt. När man känner på den så. Ja, som en Kiroyal eller något sånt där, fast lite syrligare naturligtvis. Ja, men det är ändå lite den andens barn. När skulle du inte dricka den här då? Ja, när skulle jag inte dricka den? Inte kanske till sill eller till husmanskost. Det skulle bara kännas fel i huvudet liksom. Mm. Och inte ur stora sejdlar på en brittisk pub naturligtvis. Eller 1 liter sejdlar på en sommarfest. Nej, men jag skulle framförallt inte öppna flaskan och dricka den ensam. Eller kanske ens med en kamrat. Utan... Det här lämpar sig att dricka ganska liksom smutta på i mer behandlare än som ett lite finare vin. Jag skulle inte ha när det bara var jag och Gunilla, utan jag skulle ha den när vi hade gäster.
Och en sommartillställning gärna, men som aperitif för gäster. Eller möjligen till vissa maträtter, det kan passa när man har gäster. Inte som sängfösare kanske heller. Jag tycker inte det är en kvällsöl riktigt, utan den är mer dra igång. Den här syran gör ju att man blir lite pigg liksom. Ja. Att man... Jag känner om jag måste svälja hela tiden. Det är så syrligt så det liksom bildas saliv i munnen. Av den, ja, det brukar ju vara fördelaktigt innan en måltid till exempel. Precis som du var inne på, aperitifigt där. Jag kan känna att jag själv inte är tillräckligt bevandrad i hela liksom ölkulturen på något sätt. För att känna att det här är värt 500 plus kronor. Hur känner du det? Jag känner alltså, jag skulle bli tycka att om man tar en Dreyfonteinens krik som kostar någon hundring mindre, så kanske jag tycker den är ännu godare om jag ska vara ärlig också. Men å andra sidan, har man bara en på den nivån på systemet, är det väl jätteroligt om man är förtjust i krik att få prova en till högkvalitetskrik. Sen finns det ju billigare krik man kan få för, vad vet jag, halvflaska, alltså för kanske 100 kronor eller något. Men de är också goda. Det behöver inte vara dåligt med det heller. Så, ja, det är lite pengar, men det är ju ofta så när man har gäster att man bjuder på saker som kanske inte riktigt är värda både viner och vissa delikatesser som kanske är lite för dyrt. Men det beror ju på, vissa människor är ju gjorda av pengar. Alltså vissa har ju, behöver ju inte tänka, för vissa människor är inte 500 kronor en stor utgift när de ska ha middag. För vissa skulle det vara en förmögenhet. Så har man råd, är man van att köpa dyra saker, tycker man det är kul med omväxling, så tycker jag absolut man kan köpa den här. Eller man bara vill, man är väldigt nyfiken eller man vill stödja ett hantverk. Är man ölfantast och tycker det är för dyrt, så kan man ju gå ihop 10-12 pers och pynta en 50-lapp var så alla får testa. För det får man nog mycket för att ändå klart känna smakerna. Men det är ju inte sådär att jag tänker, wow, den här är superprisvärd. Det tänker jag inte. Men det är absolut inget rån. Det är inte en sån här öl man har, nu sätter vi 500 för att då tycker alla det är coolt med en så dyr öl. Och så kommer folk köpa mer. Jag tror absolut inte de har överprissatt den. Jag skulle snarare kunna tro att de som driver det här har ganska svårt att få det att gå runt och lägger väldigt många timmar på att plocka körsbär och skölja dem och fixa. Det är ju så många mikrobryggerier som inte tar ut lön alls i första åren i alla fall. Så, drivet av passion kan man anta här också. Passionsdrivet hantverk, en bra produkt, men inte det jag skulle välja om jag skulle ha det mest prisvärda ändå. Jag gillar idén som du säger där, att man går ihop och delar, och då kanske det hade varit kul också att välja en lite billigare buteljering för någon 50-lapp kanske, jämföra lite grann. För att en sak är ju säker, det är mycket smak, det är en god öl verkligen. Och det är väldigt kul att ha testat liksom en ytterlighet. Absolut. Så som det är. Kan också tillägga att den är på 7%, kommer på 75 centiliters flaska, så är man 10 pers får man ju en dryg deciliter var. Så. Ja, väldigt kul, och väldigt kul att öppna upp. Så saliven som du sa, den kom verkligen. Det är syran som sitter kvar. Nu ska vi ju testa oss vidare i det här, hela den här ölbrisaden som vi hade försökt sen här tidigare. Vi kanske går vidare mot den starkaste ölen, ja, som man hittar på systemet. Det vore ju väldigt kul om ni ville haka på där. Om inte annat så hoppas jag att vi ses i ett annat framtida avsnitt. Adjö. På återseende.